Riksdagsrösten. Trevligt. Riksdagsrösten startade på 24 HBC. Kan ni berätta varför ni valde att börja just där? Ja, det var ju faktiskt mitt initiativ där. Jag hade ju hört om det här i ett par år och missat deadlines och missat att anmäla mig och sådär. Men samtidigt så hade jag ju, jag har sprungit på sån dataparty när jag var liten och kodat demon och tyckte att nej, men det här att få låsa in sig med ett gäng nördar och koda liksom, det verkar som en kul grej. Så jag slängde ihop en idé på en halvtimme och fick samla in likes då för att folk skulle gilla min idé. Och sen efter jag hade fått min idé då la jag upp på Facebook. Shit, jag ska göra det här, och jag behöver en grafiker och en kodare, och då hittade jag Jocke och Johan. Som jag inte kände ordentligt, eller alltså vi hade träffats tidigare men som vi hade ingen närmare relation, aldrig jobbat tillsammans. Så vi dimper in där och har 24 timmar, vi tre har aldrig träffats förut, aldrig jobbat tillsammans förut och ska försöka få ihop det här. Och mot all förmodan, det gick, det var väldigt lyckat. Jätteintressant, kan du berätta lite, vad är Riksdagsrösten? Ja, Riksdagsrösten är en plattform för att skapa öppenhet mot riksdagen. Så det är dels för att man lättare ska kunna förstå vad det är som pågår. Man får ett flöde av de voteringar, alltså de omröstningar som sker i riksdagen. Sen kan man också gå in och rösta själv, och då blir man matchad med de riksdagsledamöter som röstar som dig. Och sen kan man även rösta på kommande omröstningar, och då är tanken att det ska gå tillbaka in till riksdagen för att påverka riksdagsledamöterna, så att säga. Och idag då? Ska ni köra 24 timmar nu det här dygnet framöver? Ja, det är ju tänkt att vi ska göra det. Så ni kommer vara vakna i 24 timmar här? Ja, det är tänkt. Vi sover i skift. Vi får sova i skift, kanske gå och lägger oss ett par timmar sådär. Liksom. Kanske smiter en sväng, jag vet att det finns ett spa här på Clarion. Så att man kanske smiter ifrån en stund. Men tanken är att man ska gå. Ja. Du hade ju annars en väldigt bra effektiv metod som ni hade utnyttjat förra gången där med om man skulle ha en äggklocka och hetsa varandra. Ja, alltså, det kommer vi göra. Det är en av våra arbetsmetoder. Det är så här mikroskrum. Där man egentligen liksom har en lista på saker som ska göras. Sen så bara, okej, vad ska du göra? Du ska göra det här. Hur många minuter behöver du? 15? Du får 12. Go! Och så drar man igång en klocka. Och sen så bara, bam, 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 bam. Och sen så bara ringer du och så bara, okej, är det färdigt? Hur kommer det sig att det inte är färdigt? Så det är liksom ingen skuld. Så bara, hur kommer det sig att det inte är färdigt? Vad behöver du för att det ska bli färdigt? Hur många minuter behöver du? Så då kommer saker också så här. Okej, fast jag visste inte, eller det här var en komplex problem att lösa för att det här var grafiskt och jag kodar, eller du vet så här. Så kommer sånt upp väldigt fort och du bara okej, ja men då gör jag det istället. Eller ja men då får du hjälp med det här istället. Okej, hur många nya minuter behöver du? 6 minuter? Okej, ja men du får 5 minuter och så bam, så kör man. Så vi blir lite sömniga vid 3 år. Exakt, alltså det är otroligt intensivt, men man kommer ju, när man väl har gjort de första 3-4 klockningarna liksom, så kommer man in i ett tempo där man alltid bara är så, man är så in the zone hela tiden. Så fokuserad. Så för det här med 24 timmar, det är liksom, verkar vara ett vinnande koncept här. Ja, ni körde igen nu. Först körde ni det förra gången. Ja, utvecklingen och sen den här lanseringsdelen också. Jag är ju en sån här göra saker i sista minuten person. Så kan jag konstruera ett sammanhang för mig själv att få göra någonting i sista minuten. För jag hade lika gärna kunnat koda det här på några veckor och midlångtakt och sånt där. Men gör man en sån här grej så sätter man upp lite mål för sig själv och lite deadlines och ser till att man kommer någonstans. Det är bra. Så. Men kan ni berätta lite mer vilka ni är som ligger bakom sajten? Själva teamet? Ja, vi är ju 5 personer. Och Gustav är verksamhetschef. Vi är 6. Är vi 6 personer? Ja, just det. Det är Jens och Carl. Vi är 4 här nu. Carl sitter remote och hjälper oss lite på nätet. Jens kommer hit senare. Och så har vi Jocke och Johansson. Så, jag har hittat väl på idén. Jag, Joakim Gren och Johan Sandén var de som startade. Johan är målkodare och Jakob är koncept och grafik. Och sen så har vi tagit in Caroline och Carl som redaktörer.
och sen så har vi hjälps med administration och tittar lite på budget och hjälper oss och så här, gör pengasökarbiten. Vi försöker hitta olika sätt att få det här finansierat. Ja, men gud, vad intressant. Vad är det förhoppningar då med riksdagsrösten? Våra förhoppningar är väl att så många som möjligt ska engagera sig i det och att det ska öka, ja, men som vi säger, transparensen i riksdagen, att folk ska engagera sig mer politiskt och kunna känna sig lite hopp i att man kan påverka. Och just för att ledamöterna kommer att få ta del av de här omröstningarna också, så känns det som att det blir en direktlänk. Det är bara en plattform emellan. Gud, intressant. Och vad händer med sajten efter det här campet då? Med 24 timmarna? Ja, tanken är att vi ska ha en sajt. De framförallt funktionerna vi låser upp här är lite sådär Facebook-delning. För tidigare har vi hållit det till folk som snackar om det. Och att vi har postat om det, vi har till våra vänner och fått in lite. Nu vill vi ha in, för att vi ska kunna experimentera och lära oss och göra det här bättre, så behöver vi in lite användare som börjar använda detta löpande. Mm. Så därför nu, dels är det ju att vi går på en live-databas tidigare och så här. Vi laddar in en bunt voteringar och sen så har vi lekt med dem. Nu har vi så att den ligger varje natt och synkar upp mot riksdagens servrar. Så att det handlar om aktuell information och det är korrekt data, så att säga. Så dels är det en fungerande sajt. Alla grundtekniska grejer som vi vill ha finns där. Så nu vill vi ha in folk, för att vi kan inte lista ut vart vi ska om vi inte har folk som är inne och använder det och hjälper oss och säger det här är spännande, det här är ointressant, det här vill vi ha med. Superintressant. Och får vi se er på 24HBC någonting mer? Har ni någon idé för sommarens hack? Ja, men det. Jag har lite kritik där till stiftelsen. Kan man inte få komma med en befintlig idé och göra ett 24 timmars hack och se igen med riksdagsrösten? För det är ju lite kontraproduktivt att vi ska hitta på en ny idé. Mm. För då tar vi ju uppmärksamhet bort från... Vi vill ju hålla den här vid liv. Ja, då tar man ju uppmärksamhet bort från den här. Och vi behöver ju lägga tid på det här. Vi funderar ju på det i Almedalsveckan. Ja, och så vi har ju några grejer som vi vill ta tag i för att komma framåt med den här. Mm. Och då dyka in i och hitta på en ny grej från scratch känns inte jätteaktuellt. Nej, det ska vi ta med oss. Vi kanske kommer dit och utvecklar en app för riksdagsrösten. Ja. Spännande. Och har ni några tips till de som kommer till 24ABC? Ni som har verkligen varit med och tagit fram någonting som har levt vidare? Ja. Det får du ta, tror jag. Ja. Jag var inte med då, kom in senare. Vad heter det? Det ena är vi hade ju ett, jag tror vi är ett på natten och sånt där, hade vi ett bråk liksom. Det hade bara eskalerat och sen sist bara så här, fan det här funkar, vi får inte någonting gjort, vi bara käftar om allting, så bara nu lägger vi ner, så stängde vi allting. Så gick vi ut och så tog vi en öl och så satt vi så här och så bara pratade om något helt annat, sen så bara okej. Vad gör vi nu för att det här håller liksom inte? Och sen så bestämde vi att okej, men vi tar bort allt det här som vi har gjort och så gör vi en ny grej. Så gör vi om den här biten från scratch. Och det var i samband med det som vi började med det här med äggklockan och började sånt där. Och plötsligt så slog vi om sådär. Så att det tror jag man får räkna med, att det är 24 timmar. Och man är så intensivt på varandra så att man kommer ha konflikter. Så se till att liksom leva ut dem. Se till att säga, för i helvete, nu pallar inte jag mer. Så att man kan gå vidare och kan komma förbi det. Det tror jag är tips. Superbra. Tack så mycket för att ni ville vara med. Tack.